privatekonomi handlar om individers eller familjers hushållsekonomi. Hur vi hanterar våra löner, lån, skulder, bidrag, sparade pengar, utgifter och så vidare. Ordet ekonomi, det kommer från den klassiska grekiskans oikos, hus, och nomos, lag eller regler, och betyder ungefär läran om hushållande med begränsade resurser. Betoningen av begränsning blir bara än mer aktuell eftersom produktionen av och utbudet av varor och tjänster att konsumera ständigt ökar. Samhället är dessutom fyllt av reklam för alla tjänster och produkter som kan köpas. För att konkurrera om våra pengar tilltalar företagen genom reklam våra begär, önskningar och drömmar. Men eftersom de pengar vi har tillgång till är begränsade medan våra begär är obegränsade, är det viktigt att hushålla med ekonomin. Lönen utgör ofta människors viktigaste inkomstkälla. I fråga om lön finns det en uppdelning mellan bruttolön och nettolön. Bruttolön är lön före skatten har dragits av, medan nettolön är det som finns kvar efter att skatten har dragits. De sammantagna inkomsterna efter skatt utgör den disponibla inkomsten, alltså de pengar som människor kan göra vad de vill med. Konsumera, investera, spara och så vidare. Även bidrag räknas till den disponibla inkomsten. Utgifterna, alltså kostnaderna för att leva, brukar delas upp i fasta och rörliga utgifter. Till de fasta utgifterna räknas regelbundna och återkommande utgifter som hyra och telefonabonnemang. Till de rörliga utgifterna räknas mer skiftande utgifter som nöjen och spontanköp. För att få inkomsterna att täcka utgifterna är det bra att göra en ekonomisk plan, en budget, där varje månads disponibla inkomst och fasta och rörliga levnadsomkostnader sammanförs, jämförs och räknas ut. På så sätt går det att få översikt och bättre kontroll över sin ekonomi. Privatekonomin är ytterst sett beroende dels av statens ekonomiska politik, dels rörelser och förändringar på olika globala marknader. Det är sådana faktorer som i slutändan påverkar priser, tillväxt, sysselsättning, arbetslöshet och så vidare. I fråga om statens ekonomiska politik är det framförallt intressant att se på penningpolitiken och finanspolitiken. Sveriges Riksbank styr penningpolitiken genom att höja eller sänka styrräntan, eller reporäntan som den också kallas. Riksdagen och regeringen styr finanspolitiken genom ökade eller minskade investeringar och utgifter inom offentlig sektor. Även ett förändrat utbud och efterfrågan på varor och tjänster på de globala marknaderna kan påverka den privata ekonomin, eftersom den är en del av och fungerar i samspel med världsekonomin. Världsekonomin är ju ingenting annat än världens sammantagna ekonomiska aktiviteter.